för viss sänkta fällavgifter, länsstyrelsens fällavgift, eller inventeringar eller annat. Ja, du sa, bara för att vi bara ska säga älgen som har skadedjur, ska vi också säga älgen som en resurs. Givetvis, vi ska jaga älgen där den finner sig på hösten och jaga hårt om det så behövs. Med, både med anledning av till exempel älgmärken som visar var älgen befinner sig under vintern där den betar. Och just där att var inte rädd att gå ut minst 50%, eller de kalvarna jag fått tilldelat ska jag säga. På de här orterna för att få ungdomar att stanna. Men sen tycker jag att ni som arrangerar det här blir en tradition så småningom, kanske på väg att bli också en sån.